Sen Europeiska investeringsbankens ohanterliga krav stoppade Vladimir Antonovs köp av Saabs fabriksfastighet står hoppet nu till tre kinesiska fordonsföretag. Med Great Wall Motor har förhandlingarna pågått i 2-3 veckor och gäller försäljning av teknik och delägarskap i Saab. Planen är att skaffa fram 1,5-2 miljarder kronor i kassaförstärkning. Och Saab-ledningen hoppas att förhandlingarna ska bli klara i helgen så att pengarna kan betalas ut nästa vecka, uppger källor för Dagens Industri. Great Wall Motor är ett riktigt bilföretag som gör miljardvinster och det mest intressanta alternativet. Men de två andra kinesiska bolagen, ett bussföretag och ett industriföretag, uppges inte vara borta ur bilden.